3510 eller 4310. Vad säger den? En rektangulär äng ska inhägnas om kretsen kan skrivas som 2 multiplicerat med x är därmed 140. Så om ni har så, om kretsen är hela tiden, om det här är a, det här är b, så har vi 2a är därmed 2b. Den är som är omkretsen. Ska vi titta. Kanske vi behöver inte ens använda det. Lös ekvationen. 2 multiplicerat med x är därmed 140. Är lika med 430. Vi multiplicerar en 2. Så har vi 2x. Sen är därmed 2 multiplicerat med 140. Är lika med 430. Så har vi 2x. Är därmed 280. Är lika med 430. Vi subtraherar båda delarna med 280. Så har vi 2x är lika med 0. 13 skvar av 5. 150. Dividera med 2. Så har vi x är lika med 75. Är det meter? Ja, 75 längdenhet i alla fall. Ja, jag pratar om den här längden helt innan. Ja. I er bok så har de inte skrivit 75 längden helt. Därför det här är en ekvation, men jag antar att det här är omkretsen. Det är därför jag har tagit längden helt. Det får ni bestämma vad ni tycker att vad ni kan göra. Vad säger Bino då? Vilken fråga kan besvaras med hjälp av läsningen till ekvationen? Jo. Om det här är om kretsen är 430 och x är 75 längdenhet. Det vill säga, om jag ska titta på den här som jag har ritat här innan. Jag kan kanske säga också att det omkretsen är samma sak som 2 multiplicerat a plus b. Så om jag har omkretsen som är 2 multiplicerat med x är därmed 140. Så kan jag säga att den här kan vara 75. En sida i alla fall. Och den här kan vara 140. Det vill säga, den här 75-längdenheten är måttet till en av de sidorna.